God morgon hörni och välkommen till en ny vlogg. Klockan är 7:05. Jag är faktiskt jättetrött. Så idag så blir det alltså en vlogg. Dagens planer är att först äta frukost. Det måste jag skriva ner på min to-do-list, annars gör jag inte. Träna eller gå på promenad. Boka tvätttid, betala räkningar, redigera. Kanske köpa brunnet av sol. Eller busa mig, för jag är blek. Tvätta min spegel, plugga och kolla Mästerkocken. Inte jätteroliga saker. Men jag tror ändå att den här vloggen kan bli rolig. En så här vardagsvlogg, verkligen. Det är förresten onsdag idag om ni undrar. 22 januari. Nu har jag bara legat här och pratat med er i 10 minuter. Så jag kanske borde vakna nu. Nu har jag bäddat min säng och ska tvätta mitt ansikte lite igen. Innan det är dags för frukost. Nu har jag ställt er här vid mina ansiktsprodukter. Så nu tänkte jag bara smörja in mig mer. För jag har precis tagit en pad på hela ansiktet. Och då är det dags för att smörja in mig. Så ett serum jag verkligen gillar är detta från Lumene. Det innehåller C-vitamin och lite sånt. Och heter Glow Boost. Sen har jag också allt från Rebecca Stellas serie. Så det håller jag också på att prova ut lite. Men idag så kör jag bara på Lumene serumet och Therese Lindgren / Indie Beautys dagkräm. Och den här är verkligen grym. Jag har gått igenom en hel sån här och gjort slut på serumet. Och nu tänkte jag att vi skulle testa lite spännande grejer. Jag har nämligen köpt selleri. Alltså what? Men alla käkar ju selleri hela tiden, så jag måste väl i alla fall prova. Alltså jag kanske provar en vecka max. Alltså är det något man måste göra, så här skära bort någonting. Den där roten ser inte så fräsch ut. Jag måste googla. Det står först att man ska skölja noga, så jag sköljer väl igen lite mer noga. Och jag har ingen juicecentrifug, så jag ska bara hacka den här och mixa. Och anledningen till att jag testar det här är för att det tydligen ska vara massa hälsofördelar man dricker varje dag. Nu har jag skurit upp sellerin. Jag tror inte man behöver ta så här små bitar, men jag bara körde det ändå. Jag har haft ett pyttepytt lite vatten. Jag är inte 100 på om man ska ha det eller inte, så jag tog bara kanske en matsked eller något. Okej, så ett paket selleri blev alltså så här lite. Sen tror jag också att jag var ganska kräsen på vilka bitar jag hade med. Men ändå, det var inte mycket alltså. Men nu blir det first impression. Nej, fy. Det smakar som någon äcklig godis. Nej gud, jag trodde faktiskt att det skulle vara så mycket godare. Jag tycker att det luktar ganska gott. Men nej, det här kommer jag inte dricka mer. Jag mår verkligen skit. Nej, jag kommer inte må bra, varken fysiskt eller psykiskt, av att dricka det. Men vi har en till dryck att testa som jag har druckit förut, men som inte är speciellt god. Men jag ska lära mig tycka om den. Och det är matcha latte. Gud, det här har jag stått och ansträngt mig i en halvtimme. Och så går det skit. Okej, nu ska jag istället göra matcha latten. Vilket inte heller är så gott. Det är typ en alg, tror jag. Men jämfört med det där så blir det nog gott. Jag hatar bara att det här pulvret kommer verkligen överallt. Jag går och mixar ungefär så här mycket vatten. Nej, inte mixar, mikrar. Så nu har jag lite varmt vatten här. Häller i matchan. Det här är inte heller supergott alltså. Varför kan jag inte dricka goda grejer? Så rör man om här varmt vatten och matchan. Om ni inte har fattat det vid det här laget, så dricker jag inte sån där varje dag. Men jag ville det idag. Och då får ni helt enkelt vara med. Nu häller jag det här hit. Jag vill verkligen lära mig gilla matcha. Så jag tar lite is från min ismaskin. Så. Ser inte det här så gott ut? Bara, god morgon. Nu ska jag ta min lilla matcha latte. Det här är faktiskt inte lika äckligt. Det smakar ju alg. Men det smakar typ bröd. Lär mandelmjölken. Jag har inte druckit mandelmjölk på väldigt länge. Så det kan ju vara det. Men alltså det här är inga problem att få i sig. Jag är bara rädd att det ska ligga en massa pulver här i botten.
Ja, det gör det. Det är som O'boy. Allt rinner liksom ner. Kan inte fatta att jag precis jämförde matcha med O'boy. Men det värsta är att jag behöver någon frukost också. Jag känner att jag orkar inte göra någon avancerad frukost nu när jag har hållit på hela morgonen med mina jävla drycker. Så jag känner att jag gör bara några majskakor. Så får jag äta något bättre till lunch. Jag orkar verkligen inte stå och steka eller mixa eller blanda eller i. Jag är verkligen för trött för det. Jag har gjort tillräckligt i köket för den här morgonen. Så här har vi mina majskakor. Ser kanske jättetråkigt ut. Jag önskar att jag gillade avokado, men det är inte riktigt min grej. Så jag köper Philadelphia, salt, peppar och chili flakes. Men alltså det här är verkligen så gott. Jag skulle kunna äta det här varje dag. 5 paket om dagen. Jag skojar inte, jag skulle kunna äta hur många som helst. Och till det har jag min matcha latte och YouTube. Klockan har hunnit bli 11:14 och frukosten är uppäten, matchan är uppdrucken och jag har bara suttit och redigerat. Jag är nästan klar med min Get Ready With Me. Jag vet inte om jag vill lägga upp den, den känns lite tråkig. Men nu tänker jag i alla fall ta en liten redigeringspaus och sminka mig, för jag känner att jag behöver det. Men jag tänkte att jag först skulle tvätta speglarna lite snabbt, för det står ju ändå på min to-do-list för dagen. Och det är skönt att jag har gjort redan nu, så jag fattar inte varför jag skulle skjuta på det. Jag gillar att bocka av så mycket som möjligt så tidigt som möjligt. Det är ett tips om man vill ha motivation för sin dag. Oj vad den här tröjan lyser då. Oj vad blek jag ser ut. Men jag bytte i alla fall tröja. Ska byta brallor också från mina mjukisar. Jag känner att de inte riktigt är ultimata om jag vill känna mig lite fräsch. Och det gick inte så bra att tvätta spegeln som ni kanske ser. Men jag får köpa någon bättre medel eller trasa eller någonting. Men vi checkar ändå av det på listan. Jag vill checka av så mycket som möjligt. Ta vitaminer kan jag också passa på att göra nu, för det går ju svinfort. Och jag tar bara såna här kvinnavitaminer. De är bra för vegetarianer, står jag. Ifall ni tänker såhär, varför skriver Julia alltid upp ta vitaminer? Så här, är det några speciella mediciner eller något? Nej, det är bara för att annars glömmer jag bort det. Och jag har faktiskt märkt att om jag har tagit de här regelbundet och sen inte tagit dem under några dagar så mår jag mycket sämre då, så att jag gillar att ta dem. Men jag uppmuntrar inte till några vitaminer. Alltså, även fast vitaminer är bra, så tycker jag att man ska typ ha lite koll på sin kropp eller prata med dem på ett apotek eller någon läkare eller något. Men bara så att ni inte tänker så här: woohoo, jag ska köpa en massa piller, woohoo, det är asbra. Så är det liksom inte ens säkert att det är det. Ha lite koll i alla fall. Men då checkar vi av, ta vitaminer. Betala räkningar, det måste jag faktiskt sätta mig och göra nu på en gång. Så att inte reglerna tas bort, för det är ändå viktigt. Så där, nu är jag klar med både betala räkningar och sminka mig, så det ska jag kika av. Och redigera min sminkvideo har jag också gjort. Och sparat ner den. Nu ska jag gå på en promenad. Och då när jag ändå går ner kan jag passa på att boka tvätttid. Jag måste plugga också, det är jag inte taggad på. Men nu måste jag sätta på mig ett par brallor. Och jag tänker att jag ska inte gå på en träningspromenad, utan jag ska liksom gå på en skön promenad. Så jag har vanliga kläder på mig. Klockan är i alla fall 12:15 typ. Nu blir det ett promenad! Alltså den här vägen är så tom nu. Och det är så jäkla skönt. Jag lyssnar på Pillow Talk. Och alltså vädret, det är så himla härligt. Nu är jag hemma för länge sedan och har ätit och lite så. Jag pratar med Frida i telefonen och har precis gjort en typ protein milkshake. Så det är chokladproteinpulver, banan, jordnötssmör, mandelmjölk och is. Så nu ska jag smaka. Det var gott. Smakar. Snickers. Smakar lite väl mycket banan. Hade typ kunnat ta en halv. Men väldigt god i alla fall. Men så nu ska jag bara prata lite med Frida och sen borde jag väl plugga, antar jag. Nu är klockan 7:10 och jag ska gå mot stan och möta upp några kompisar. Så ska vi köra ett melloquiz på en typ bar
i stan. Och sen vi såg senast har jag hunnit publicera en sminkvideo. Den där. Så har ni inte sett den så kan jag länka den i beskrivningen. Och så har jag även ätit middag som jag glömde filma. Men jag tror att jag tog en bild. Det ser inte supergott ut alltså. Det är i alla fall en omelett med ägg, mandelmjölk, salt, peppar, chili flakes, massa vitlökstekta champinjoner och mozzarella i mitten liksom. Det var i alla fall supergott, men jag hade i svin mycket champinjoner så att det blev supermättande. Men det är ju toppen. Men så nu ska jag i alla fall dra mig mot stan. Och jag kan visa mina outfits lite snabbt också. Det är samma som jag har haft hela dagen. Svarta jeans från Bic Book, skrikrosa stickiga tröja från Ivy Revel, jacka från Naked, väska Rebecca Minkoff. Och så typ en mössa till det, för jag tror att det är svinkallt nu. Och några skor. Let's go! Men hallå på er! Nu är klockan 20 över 11 och jag har satt på mig min mysiga morgonrock och ska nu kolla på ett avsnitt av Mästerkocken som släpptes idag. Så det ska jag kolla på och äta någonting och sen sova. Vi var ju då på ett mello-quiz på typ en studentpub eller bar eller vad man säger. Så det var en massa frågor om Melodifestivalen och vi sög. Men det var i alla fall väldigt kul att titta på någonting. Så nu är jag i alla fall hemma, har tagit bort sminket, bytt om. Nu är det mys-mode. Nu innan jag sätter på Mästerkocken så tänkte jag avsluta den här vloggen. Tack så jättemycket att ni har följt med idag. Det har verkligen varit en supermysig dag. Även fast jag pratade i telefon ungefär hela eftermiddagen så ni fick inte se så mycket då. Men tack så jättemycket för att ni har kollat i alla fall och vi hörs i nästa video. Godnatt!